Vad sa du? Har FI inlett ett tillsynsärende? Men Ludde, jag får ringa upp dig. Jag sitter illa till. Jag ringer. Snälla, jag har ju problem med Finansinspektionen här. Ja, då ska vi se. Där hade ni en nota. Tack. Eller vänta, förresten. Vill ni ha glass? Jag vill ha glass. Ja, absolut. Ja, vi tar 2 vaniljglass och 1 romrussin, tack. Hör ni vilken snäll morfar ni har. Morfar? Morfar? Jag är pappa. Men gud, förlåt. Vi tar 3 vaniljglass med färgglassströssel. Absolut. Regnbågsströssel. Är det så folk ser mig, eller? Som en äldre man, är det det jag är? Jag är äldre än alla andra. Sluta, du har väl inget babyface-dräkt, men liksom, jag tycker det passar dig. Du är liksom elegant. Tack ska du ha. Men jag fattar, varför använder du inte hudkräm? Det måste du börja med. Du kan få låna mig in den här, jag har sån här för armbågen, va? Jättebra. Går du runt med den där fickan, eller? Ja. Nej, jag vill inte ha din armbågskräm i mitt ansikte. Mickan smör in sig med svindyrt serum varenda natt. De blir inte yngre för det. Det enda som händer är att lakanen klibbar ihop. Okej, ja. Köp en tidsmaskin. Det kanske funkar. Du, jag måste dra nu i alla fall. Men vadå, ska vi inte grilla? Nej, men jag ska till Rufus. Rufus? Har du skaffat hunden? Nej, det är en kompis. Han är skitgullig. Vi träffades på den här Tabatan i våras. Han har en dotter som är typ lika gammal som Vilma. Så att vi ska mäcka med hans husbåt lite. Rufus och husbåten, det låter som någon gammal barn-tv-program, eller? Okej, okay. Du, den där gnälliga gubbstilen gör inte att du känns yngre direkt. Ha det bra, morfar. Hörru, lägg av sig, morfar! Orkar inte, det här är för otydligt! Jag kan inte jobba så här! Vet du vad, Doris, vi har pratat om det här så många gånger. Kaffescenen är helt avgörande, det är en vändpunkt i andra akten. Vi vänder upp och ner på hela klassperspektivet. Jaha, då får du hitta någon annan. Va? Jag slutar. Nej! Jo. Alla vi erbjuder sina städerskor en kopp kaffe. Och alla städerskor tackar nej. Det är så det är. Eller hur, Anna? Alla gör så på Solsidan. Ja, så gör nog folk, ja. Hör du det, Dolores? Anna! Hej! Hej! Wow! Vilken pjäs! Ja, det var inte pjäsen. Ja. Det är Dolores som inte ska vara med längre, tydligen. Du kan ju fatta för Nikolaj vad frustrerande det här är om hon går och hoppar av nu. När han har jobbat så här hårt på den här pjäsen. Men jag fattar. Gud vad jobbigt. Men du, varför liksom... Varför tar ni inte in någon bara från typ... Vad är det? Dramaten. Alltså, ett proffs. Liksom. Men gud, nej, men man kan inte göra så mycket. Varför inte du? Nej. Men du skulle väl kunna hoppa in? Det är ju bara under repetitionen, Anna. Ja, men det är en vecka. Nej, men jag kan inte spela teater. Ja, men du behöver inte spela. Du ska stå bara upp och se snygg ut och läsa emot. Alltså, tänk att bo så här. Det är ju helt sjukt ju. Ja. Men får ni ligga här länge, eller? Nej, men det här är hennes nya hemmahamn. Men vi kommer inte bo här i sommar. Jag ska på turné. Turné, okej. Okay. Spelar du något band, eller? Nej, jag kör ljus åt Dua Lipa. Va? Och poptjejen? Mm. Coolt. Hörde du, Vilma? Han jobbar med henne. Nej, Europasvängen är ju mitt i semestern, men det är inte något hon kan ta ansvar för. Nej. I'm sorry, Miss Lipa, but this part of your tour is during the industrisemester. Jag knegar på. Ja, ja, fan, coolt. Ja. Avada Kedavra. Hjälp! Vilma, nu är du förtrollad. Ändå väldigt coolt att bo på en husbåt, alltså. Visst var det kul? Ja, sådär. Millie var ju gullig i alla fall, eller hur? Ganska barnslig om du frågar mig. Ja, men du gillar ju också Harry Potter, eller hur? Wingardium Leviosa. Ja, i ditt fall så kanske det är lite sent med krämer. Men du kan alltid göra en diamantslipsbehandling och sen köra en dermapen där man penslar syra på huden. Gör det ont? Det är jätteont, gör det. Jätteont. Men då ser jag ung ut. Ja, jag tror kanske du är lite för långt gången, men det finns ju förstås andra effektiva sätt man kan lösa det där på. Lite dyrare då, men... Okej, okay, vad är det? Har du tänkt på fillers eller botox? Jag vet en salong på Linnégatan som jag bara starkt kan rekommendera. Ja, nej, men Linnégatan går inte. Det måste ske mer under radarn. Jag behöver något utanför tullarna. Vad är det dyraste stället jag kan hitta utanför Stockholm?
Ja, men då vet jag precis. Älskade Annika. Jag skulle ge mitt liv för en dag i dina skor. Ett enkelt liv utan oro och kval. Jag har sett mig själv i en krossad spegel. Jag har känt min bröstkorg kavlad som varm asfalt. Annika reser sig och slänger glaset i väggen. Ska jag... Nej. Det behöver jag inte göra. Det här sista behöver du inte säga, Michaela. Och så vore det bra om du kunde försöka med någon slags känsla. Känsla? Ja, vad ska jag säga? Inlevelse, kanske är det. Du, kommer du ihåg den där känslan som du hade i Gistad? När du stod i liftkön. Och så plötsligt fick du se prinsessan Mette-Marit. Och ni var precis på väg in i samma kabin, du och hon. Och då kommer Lussan och tränger sig före. Så att Lussan åker med prinsessan. Och jag sitter i kabinen efter. Med någon jävla adjutant. Precis. Ja, jag minns det. Hemskt. Där. Ta den repliken där. Jag har sett mig själv i en krossad spegel. Jag känt min bröstkorg kavlad som varm asfalt. Vem fan är du att prata om ångest? Va? Fan vad bra, Mickan. Jättebra. Nu glömde jag att kasta det där. Ja, nej, sitter det. Ja, men det. Så vart fan har du varit? Tjena, tjena. Det var turbulent som fan uppe på 450, så vi var tvungna att gå ner på 390 och harva. Så vad pratar du om? Flight level. Jag var tvungna att gå ner bland trafikflygen och ligga där. Låg bakom någon jävla isjet. De som ligger i kö på Essingeleden eller någonting. Men nu är jag här. Vad har hänt med ditt ansikte? Ansikte? Pannan. Den hänger. Ja. Ja, men jag... Mickan. Jag provade hennes nässpray. Så... Det var antihistamin. Det var inte nässpray. Så jag har fått någon reaktion. Men du är okej? Okay? Ja, jag är okej. Okay. Okej. Okay. Hur som helst. Det är tyvärr Douglas Lindskog som håller i ärendet på FI. Han kommer in på lördag. Så det är viktigt att vi på det här förmötet nu sätter hårt mot hårt och... Vet du vad? Kanske jag borde ta hand om det här själv. Nej, varför då? Det är mitt jobb. Då kör vi. Jag tar det. Det finns ingenting som tyder på någon marknadsmanipulation. Vi har vattentäta skott mellan våra avdelningar. Du skämtar. Vår dokumentation visar på bristfälliga rutiner i det underlag som vi har. Du. Titta på mig. Ser det ut som om jag skämtar? Nej. Men du har ju talang, Mikael. Men gud, jag vet. Var det bara så här, kom till mig, liksom. Och nu vill ju Nikolaj att jag gör den här rollen på riktigt. Ja. Det är så kul. Ja, det är... Och sen så hade han tydligen någon kompis som är så här rollbesättare där han hade tipsat om mig. Så jag kanske kan få vara med i liksom en stor film av en så här jättestor regissör. Jaha. Vad är det för regissör? Ruben. Du menar att Ruben? Ruben hette han, exakt. Vem är det? Ruben Östlund. Men gud... Det är ju han som har gjort Triangle of Sadness. Du vet att de är på den här stora jåten. Oh. När de kräks. Nej. Nej, då får jag ringa och säga att det vill jag inte. Där vill jag inte vara med. Alltså när jag gör min första huvudroll i en långfilm, då vill jag vara snygg. Jag vill liksom inte springa runt och kräkas. Hänger du med? Nej. Vill man inte? Nej, det vill man ju inte. Men det är ju bra att du är med här. Ja. Mm? För här kan jag få vara snygg. Ja. Nu får du hoppas på att Dolores inte kommer tillbaka bara. Alltså jag hoppas så mycket på det. Jag ska bli skådis. Ska du? Ja, jag fick precis en roll i Annas pjäs. Alltså, ärligt talat, vet du vad jag kan känna? Varför utbildar sig folk till skådespelare när det är så sjukt enkelt att bara bli en? Ja, verkligen älskling. Verkligen. Nej, men gud, vad har du gjort? Jag har gjort lite fillers. Lite fillers? Älskling, vem har gjort det där? En professionell klinik. De hade 4,8 på TripAdvisor. Så. Det var en servitris på Grand Hotel. Hon kallade mig för snäll morfar när jag var där med barnen. Ja, men älskling.
Jag tyckte ju om när du såg ut som du. Jag fick ett ryck. Jag ville lösa det bara. Mm. Det lägger sig, ska du se. Se bara till att inte bli sedd ute bland folk. Det har jag redan blivit. För jag var på ett möte som gick skitbra. Ludde är ju euforisk. Han kallar det här för superkraft. Vad hette salongen? Dr. Özdemir Future Clinic. Är den i Jursan? Istanbul. Ler du nu, eller? Ja. Ja. Syns inte det. Det är inte farligt, va? Nej, det tror jag inte. Men du, pilla inte på det. Det låter bra bara. Hur går det med husbåtskillen, då? Jo, men det går bra. Verkligen, gör det. Det är väl Vilma det är lite svårt med. Vad är det som är svårt med Vilma? Nej, men ja, det är med Millie, alltså Rufus dotter. Jag vet inte, det svänger inte med dem, liksom. Det... Hur gammal är hon, då? 11. Och Vilma fyller 13 nu? Ja. Men det går inte. Nej. Det är ju jättestor åldersskillnad i den åldern. Det är som två generationer. Det är som att du skulle tvinga ner Jan Guillou och åka pulka med Armand Duplantis. Nej, det är klart att det kommer gå. Du måste bara hitta en aktivitet så de kan bonda. Spa, till exempel. Alla tjejer gillar spa oavsett ålder. Hemmaspa är en bra grej, ja. Med gurka och så, tänker du, eller? Nej, jag tänkte Sturebadet. Vad är det nu? Ja, men telefonen, den känner inte igen mig. Den öppnar inte. Bergamott. Vem var jag ens innan Bergamott? Det fanns ett fruktstånd. På Rue de Relavie. Paris! Gud, gumman, du har ju precis varit i Paris. Du måste berätta allt. Nej, så är inte repliken, va? Nej, jag vet. Så är det inte. Men jag känner lite att min karaktär, det här är någonting som hon skulle kunna sagt. Mm. Hänger du med? Är det så vi tänker nu, Nikolaj, att vi kan känna och improvisera lite, eller? Just i det här fallet måste jag hålla med Michaela. Mm. Hon säger en sak, men hon spelar något helt annat. Vi håller på att hitta en otroligt fin ytspänning här som vi ska behålla. Så fortsätt så. Mm. Däremot Anna, din entré. Mm. Om du bara försöker spänna av lite. Så, släpp med munnen. Mm. Så bara. Mm. Vi provar det då. Att jag släpper ner. Mm. Jag släpper ner hela munnen. Vi testar den så. Slut. Är du vrålhungrig eller? Sådär. Mm-hmm. Hallå, älskling. Älskling? Förlåt, gammal vana. Men du, Vilma mässar mig att du ska tvinga iväg henne på något spa med någon tjej hon inte känner. Ja, okej. Det är Millia. Alltså, Rufus dotter, min nya kompis dotter. Men hon är jättetrevlig, verkligen. Det är bara att jag har liksom inte klickat henne riktigt. Jo, men du kan ju inte tvinga henne. Du får ju respektera vad hon känner. Självklart, men alltså... Men då får du ju säga till den där Rufus. Eller vill du att jag ska ringa? Ja, nej. Jag ska träffa honom ikväll, så att det är lugnt. Du, nu måste jag fippla med min korv här, så att jag har... Va? Ja. Du, vi hörs sen. Hej. Ja. Hej då. Hej. Du är förändrad. En metropolitansk ulv klädd i lammskinn, köpt på granit. Vad är det för jävla replik? Nej, jag får stryka. Men snälla! Jag ska bara ta en öl. Ja, men jag kan inte koncentrera mig när du går runt och ser ut sådär. Va? Vi måste kunna prata om elefantmannen i rummet, älskling. Jag tycker jag har gått ner lite grann. Och dessutom för mig är det lite bra, för jag har ett möte imorgon. Jag förstår att det är lite delikat, det här repetitionsarbetet, men om jag står så här, fungerar det här bättre för dig? Jag vet hur du ser ut, även om du står gömd bakom en blomvas, Fredrik. Jag ska bara hjälpa till. Kan du snälla ringa en läkare så han kan lösa det där åt dig? Eller gå ut i trädgården och beta, Dumbo. Chas! Ja. Nej! Ah! Yes! Nej, vad fan alltså. Du, skulle det vara okej om ni kör den där spa-grejen imorgon? Med tjejerna? Ja, jag har planerat en dejt. Ja, men det är klart för kan jag det. Kul med dejt, verkligen. Du, jag måste ta det här bara. Schysst. Hallå, Fredde. Var är du någonstans? Jag är på husbåten med Rufus här. Du, jag behöver hjälp med ansiktet. Men vad, jag tyckte du sa att du var bra i facet.
Ja. Mickan, hon kan inte repetera. Hon tycker jag stör med utseendet. Jag får flytta in i bilen. Okej. Okay. Kan inte du möta upp mig i praktiken? Ni har väl sån där botox? Jo, det har vi mot tandgnissel och så. Ja, men jag tänkte du kunde ge mig några sprutt här var så att du liksom balanserar upp ansiktet så jag blir helt, ja men mer rund liksom. Nej, men det kan inte göra. Det är out of the question alltså. Tack Rufus. Schysst. Hej, Fredrik Schilde. God morgon, hade du bokat? Jag tänkte någon form av drop-in här. Jag skulle behöva åtgärda det här. Och det där har du inte gjort här, va? Nej, det är lite komplicerat för att min kollega Ludde tycker att det här ansiktet är fantastiskt bra när vi gör affärer. Men samtidigt, min fru, hon tycker jag ser ut som elefantmannen. Så jag måste bli av med det här, men samtidigt få in någon form av fördröjning. För jag har ett möte med Finansinspektionen i eftermiddag. Enligt svensk lagstiftning måste man vänta minst 48 timmar mellan konsultation och ingrepp. Okej, okay. Jag har ingen tid, däremot har jag hur mycket pengar som helst. Så det är bara välja kortet. Är det här inne, eller? Jag lägger mig på en gång här. Det vore väldigt bra om själva effekten kickar in efter klockan 15, för jag har mötet då. Hallå? Hej. Hej. Pappa, hon var hemma. Okej, ses ikväll då, gumman. Vad gör du här? Är det Millie? Nej men hej! Hej. Vad kul att du är här. Ja men då så, pappa åkte nu eller? Ja. Just det, men det blir bra. Hörrni, kom och kolla i köket vad jag har fixat här. Salong Lövström här med avokados och lite ansiktsmask och... Pappa! Ta en kik du så... Snälla Vilma, du kan väl leka med en par timmar bara. Alltså, hemmaspa gillar väl du, eller hur? Men pappa, du lovade ju. Ja, Vilma! Gick Vilma? Precis, nu... Exakt, nu gick hon. Vad ska vi hitta på då? Ah, här kommer han. Då kör vi igång. Ja, jag börjar säga att jag tror att jag ska spela. Jag tror att jag den här gången. Jag tror att jag huvudet. Jag har slått för en förvärldsavdelning. Stans bästa vad? Compliance. Vad var på trappan? Vi är helt perfekt. Jag kontrollerar med fler förvärldsavdelningen. Jag har fler förvärldsavdelningen. Jag har dragit tillsyn. Jag har stans bästa förvärldsavdelning. Jag vet inte varför du är ner på oss. Ja. Skitsam, du tar sanktionsavgiften. Sanktionsavgiften? Den tar sanktionsavgiften. Det är 125 miljoner. Ja, det gör väl lite. Kläm på kväll, klämdagar. Klämdagar. Jag vet inte vad du säger. Det är omöjligt att förklara. Mm. Klasen, du kan inte gå över scenen när vi repeterar. Jag har sagt det flera gånger. Du så, är helt jävla störd. Nej, men varför säger du så för? Va? Vänta lite nu. Det står väl inte i manus? Nej, men jag gjorde en variant på den. Jag tycker den blir mycket trovärdigare så. Nej. Vi gör som det står i manus. Och Jocke, du kan inte heller gå över scenen. Men snälla Nikolaj, du hör ju. Det blir mycket tydligare med klassfrågan om jag säger så. Och den blir ju roligare. Prata inte med mig om klass, snälla. Gör bara som det står i manus, okej? Okay? Vet du, det är ju jag som ska stå sen här och leverera den här skiten i 4 veckor. Det är ju inte du. Skiten? Förlåt, vänta. 4 veckor? Du väntar lite. Nej. Nu väntar du. Alltså, 4 gånger trodde jag vi skulle spela här. 4 veckor, det kan inte jag. Herregud, det är så här teater fungerar. Man spelar torsdag till lördag, matiné på lördagar. Lördag? Du är helt jävla fläng. Nej, men vänta. Där lägger den, för då blir den mycket luftigare. Lördagar kan inte jag. Nej, vad ska du göra på lördagar då? Vad jag ska göra på hjärtat. Jag gör naglar, jag gör yoga, jag gör liksom pilates, soldusch. Alltså, you name it. Jag är jätteupptagen på lördagar. Vet du vad, jag känner att jag är ganska upptagen nu också, faktiskt. Så, tack så mycket. Tack för mig. Det har varit jättekul att vara med på den här maskeraden.
Tack. Jag älskar fan, din klänning. Det är som att ni har levt i er överklassbubbla så länge sedan. Jag tappar kontakt med verkligheten. Det är ju... Ni? Alltså, kan du gå och hämta henne så kan ni hemmafru prata ihop er så kommer vidare här. Vadå hemmafru? Är det så du ser på mig? Som att jag är någon jävla hemmafru? Snälla, bli inte hysterisk nu. Det trodde inte jag om dig. Men nu var du jävligt tydlig. Anna. Anna. Hallå! Hej gumman. Hej. Har du kul med Vilma? Vilma är inte här. Vilma är inte här? Nej. Och var är Vilmas pappa? Han är i duschen. Hej. Hallå, hej. Tjena. Var är Vilma? Hon kunde inte ikväll. Men, vänta, så du har varit själv med min dotter hela kvällen? Precis, det, precis så blev det. Nu, vi har haft väldans kul, eller hur? Ja, vi ska ha avokados i ansiktet. Det var ett av förslagen, var det. Kom, gumman. Kom. Ja, men det var ju inget spikat. Vet du vad? Vi tar på den här bilen. Vet du vad, Rufus? Får jag...